men alltså, det här suger så fucking mycket snart. Nej, men vi kan ju spola den planen rakt ner i toaletten nu. Åh, Emma drager, kan jag ta hennes plats? Bra eller? Det är bra, hur är det med dig? Jo, det är bra. Åh, oh, bror! Ja, men jag vet inte riktigt vad det här var för någonting, men ja, det kanske Emma och Nicko har svar på. Eller Eddie och Nicky. Para, para, paradise, para, para. Okej, okay, nu ska jag lägga av med de här jävla sångninnorna. Nej, helt ärligt, alltså det här är helt sinnessjukt. Okej, okay, det här är avsnitt 128. Jag har kollat på dem som varit innan. Tyvärr har jag inte spelat in dem, för jag hade sagt att jag ligger back. Men helvete, jag kan säga att det var tur att jag inte spelade in dem. Nej, men jag var ju nära på att få hjärtsvikt, tänkte jag säga. Även om det är det med hjärtstillestånd. Nej, men när den nya tandläkaren kommer in. Ajsa, amen, driver ni med? Nej, men när hon kom in bara, åh, det är en ny tandläkare som kommer in. Jag tänkte bara, men jag bara tittar in någon gammal jävel nu. Nej, men tro fan att det är Ajsa som kommer in där och är helt galen och bara hugger den här spjutgrejen, eller sprutgrejen på Nikona ligger på behandlingsbordet där. Visst, han var så här pappansikte, men alltså helt ärligt, det var det sämsta som kunde hända. Och nu är det då parceremoni som jag har förstått under det här avsnittet. Alltså, nej, men vad kommer hända här? Det har hänt så mycket. Nicko och Emma, nej, men de har haft nästintill sexuellt umgänge. Ja, ni kanske undrar, aha, vadå, var det... Nej, det var lite, men det var lite... Ja, ni förstår resten, jag tror ni har sett det. Vad det är för min ude, jag har ingen aning. Men de var väldigt intima med varandra. Och de snackade lite tjejsnack, lite killsnack. Och jag pillade där och hon bara, jag kollade där. Och sög lite snabbt kanske. Nej, men vad har vi mer? Nej, men Eddie. Och vad heter hon, Nicky. Eddie och Nicky, nej, men de är typ tillsammans nu. Och nej, men vad händer då? Agnes, hon är avundsjuk. Eller svartsjuk. Men vad fan hände med att hon hade ett relation? Vad hände med att hon hade en relation hemma? Ni fattar ju, det är så jävla mycket som har hänt på så kort tid. Och såklart spelat in det, men jag tänkte jag bara återberätta alltihopa. Så nu fortsätter vi in. Vem vet, blir det något liksom pippande i huset? Är det Eddie och Nicky som står på spel? Står på spel? Står på tur? Jag har ingen aning, men det är därför vi kollar nu. Nu kör vi igång. Anledningen till att jag gärna vill ha den här immuniteten är ju för att du har flera att gå till. Så jag fattar ju alltså att du har en oro att jag ska fucka i sista liksom minut. Jag får ju såklart panik att jag vill veta vad jag har Nicky för att hon får... Alltså garanterat, han kommer gå med. Simon? Sebastian kommer gå med på allting som alla säger. Det har han gjort hela jävla vägen. Det, alltså jag kommer aldrig glömma när Isak bara, när du kan lita på mig 100%, sen bara... Bam, bort och så kommer han tillbaka, nu försvann Isak. Men vi får se nu, Sebastian, har du lärt dig någonting? Jag vet inte vad jag ska göra, jag vet inte vad som är bäst just nu. Jag måste ändå se till att jag är kvar till nästa vecka. Alltså det räcker att man har kollat lite på det, man är ju redan trött på det. Man tänkte, vad fan du åkte ut, vad var det för vecka hon åkte ut, det var ju skittidigt. Att hon ens får komma tillbaks, nej. Det var nog med att Sebbelon kom tillbaka. Ajsa, för fan, nu chillar vippen helt enkelt. Hälsa Nils Karlsson Pyssling. En immunitet är väldigt avgörande då man inte vet vad Nicky kan göra med den. Får en immunitet så är det så en kanske är bara dumt. Alltså, Sebbelon kommer med så konstiga saker. Bara, en immunitet är ju en immunitet. Och man vet ju inte riktigt vad hon kan göra med den. Nej, så brukar det vara i varenda jävla program. Eller vad... Fördel för Ajsa om hon väljer mig, det är att jag kör med Matilda och hon litar ju väldigt mycket på både mig och Matilda. Så absolut kommer vi se till att hon sen kommer sitta säkert. Nej, alltså en sak vi har lärt oss genom alla dessa jävla säsonger vi har kollat på, alla dessa säsonger, det här är tredje säsongen vi kollar på. Alltså du kan inte lita på någon. Alltså det går inte, och speciellt inte Isak. Nu har det blivit dags att borsta bort ett tandtroll. Så, får ni gapa stort och så får jag se vilka fina tänder ni har. Alltså kan vi bara ta en tyst minut, för vad är det för teman helt ärligt? Alltså det är tandläkartema. Va? Alltså. Har du borstat tänderna idag? Nej. Ja, alltså den här jävla tandborsten, den måste ner i Nickis mun och putsas. Alltså. Ja, jag vet ju en tandborste som åkte ner i Emmas mun för någon dag sedan i programmet. Ja, vi klickar vidare. Jag borstar bort dig. Och du är inte längre tandtroll. Jag är immun. Det var ju rätt väntat, men alltså det är så jävla segt. För jag vet ju att det var ju som Nicko sa där. De ligger risigt till. Det är Nicko och Agnes kommer hamna bakom, var det Emma eller?
Ja, och Emma har ju sagt att hon kommer välja Agnes alla dagar i veckan. Men det kommer ju förgöra Nico om hon gör det. Det får ju inte ända. Nico har offrat så jävla mycket för Emma nu på senaste. Eller så här, offrat så jävla mycket. Nej, alltså, han har ju glidit på en räkmacka rätt långt. Men han har ändå valt henne innan där. Så det är spännande helt enkelt. Alltså det är just my luck att hon borstar bort med Sebastian. Alltså jag borde vara van vid det här laget att allting går skit emot mig. Men man blir liksom aldrig mindre ledsen. Nej, men jag kan fortfarande inte släppa det här att hon har fan känslor för Eddie. Att hon inte liksom släppte på de känslorna lite innan. För att de känslorna kändes som att hon så här visade nu när väl Nick kom in. Men det är väl som det brukar vara så här att ja, hon vet inte vad hon har innan hon tappar det eller innan man förlorar, innan hon skitsamma. Jag fattar inte bara, har hon bara varit rakt och ärlig innan till Eddie? Bara kom hit nu myser vi lite i sängen och pratar skoj liksom. Då hade ju Eddie kanske blivit glad och bara, oh, pirra till i pungen. Ja, så det här suger ju snopp. Alltså, rent utav suger. Suger snopp alltså. Jag vet en annan som sög snopp. Nej, men nu får jag ge mig. Vad är det för grej? Men det är lite kul, är det inte det eller? Det är lite kul. Mitt absolut största orosmoment nu är att behöva ta beslut att skicka ut antingen Agnes eller Nico. Och det vill jag inte göra. Oh, just det. Det var väl någon som hade någon sån här backup-plan. Var det Matilda? Eller, alltså Agnes hade någon som kunde göra en gentjänst mot dem. Ja, för mig då var det. Det här ska bli spännande. Fram med stenarna och löven och alltihopa. Nu kör vi. Jag vill fortfarande kunna ha möjligheten att gå till Matilda. Och om Nicky är låst med Matilda kan jag inte ställa mig bakom Matilda. Jag och Emma vill ju få Nicky att ställa sig bakom Pedro. Så att Jonte kommer att ha två personer bakom sig. Oh, så där, det där var nice. Och så bara Jonte. Boom, hej då Isa, hej då. Nu håller vi tummarna för det. Håller bra, bra Albin, bra, du kan hålla tummarna. Nico går till Emma, jag går till dig. Linnea, eller Eddie går till Linnea, du går till Pedro. Vilket gör att Isa och Sebbe står bakom Jonathan. Jag vill inte göra det här. Jag kan inte. Varför inte? För att jag vill inte ha ut Isa, för hon har gjort så mycket för mig redan. Men slut. Nej, men kom inte hit och mesa nu. Jag kommer inte göra det här. Jag vill inte ha ut Isa, för hon har gjort så mycket för mig. Nej, Matilda, nu får du fan rycka dig i kragen. Kom igen nu. Så. Och så skickar jag ut Isa med en gång. Jag har inte gjort någonting för mig och Nicky här inne. Så det är självklart att vi inte kommer göra ett val som påverkar mig och Nicky negativt. För att hjälpa våra tjejkompisar i spelet. Då åker vi ut med huvudet före nästa vecka, jag och Nicky, och det vill inte jag. Nej, men vad var det som hände att, alla tjejer ska vara kvar, vad händer med det nu då? Betyder inte era tjejpack någonting längre nu, eller? Nu är det tydligen bara du och Nicky, och Pedro och Isa. Jag känner mig lite sviken om jag ska vara ärlig. Spelmässigt med Matilda så vet jag faktiskt inte vart jag har henne. Ja, hon är så jävla egoist. Där kommer hennes rätta skorpionsida fram. Ja, exakt. Där kommer hennes rätta jävla sida fram. Och det här har jag sett sedan första dagen. Det går inte att lita på Matilda om man vill fan inte ha henne emot sig heller. Så att nu måste vi göra upp en plan. Så här älskar vi-känslan. Men det, hon måste borstas bort. Matilda måste bort. Isa måste bort. Pedro måste bort. Och hon den tråkiga som vi inte vet namnet på måste också bort. Ja, men alltså, det här suger så fucking mycket snart. Nej, men vi kan ju spola den planen rakt ner i toaletten nu. Åh, Emma drager, kan jag ta hennes plats? Bra eller? Det är bra, är det med dig? Jo, det är bra. Åh, oh, bror! Ja, men jag vet inte riktigt vad det här var för någonting, men... Ja, det kanske Emma och Nico har svar på. Eller Eddie och Nicky. Oh! Eddie och Nicky, Emma och Nico. Eddie och Nico, Emma och Nico. Eddie och Nicky, så måste man ju börja tänka lite final nu också. Det är ju det, vem man får rösta med och sådär. Ja, jag vet inte om Isa är bäst för det, jag har ingen aning. Nej, det är nog rätt kört för dig på den fronten. Det kan jag vara villig hålla med om. Om man står med Isa då får man nog inte många röster kan jag tänka mig. Jag gillar Agnes taktik där nu, sätt lite grillar i huvudet på honom. Fråga mig inte vad det här var för någonting, men jag tror att det var ett grilldjur. Jag har ingen aning, men kommentera nedanför vad ni tror att det var. Som det ser ut nu så kommer men jag och Agnes kommer ställa oss bakom Emma och så får hon göra ett val. Må bäste man vinna. Fan också, det här är så sorgligt alltså. Med tanke på att jag och Emma har kommit varann, alltså verkligen väldigt nära de här senaste dagarna. Helt oväntat, men verkligen väldigt fint, så känns det väl ändå som att... Ja, hade hon valt bort mig och liksom skickat hem mig till Sverige, är det klart att det hade gjort ont i mig. Ja, alltså fan.
Åh, sicken jävla soppa alltså. Precis som jag säger så har de kommit varandra jäkligt nära. Både känslosamt men också såhär, alltså, bondat och kommit bra överens. Men det har ju Emma och Agnes gjort också. Så att det är såhär, åh. Nej, hon sitter ju inte i en härlig sitt. Jag vet att det här tar väldigt hårt på henne. Att hon står inför ett jobbigt beslut. Jag hoppas på att hon väljer mig. Men kärlek gör en blind liksom. Nej, alltså det är det här. Jag hatar sådär. Och så kommer det bli så här. Det värsta de kan säga till henne är så här: välj vad ditt hjärta säger. Alltså det kan jag inte säga. Då kommer hon sitta så och hon kommer inte ha någon aning om vad hon ska göra. Uff. Nej, vi, fan, jobba in i det sista här nu. Vi måste hitta på en lösning. Åh. Fan. Det känns helt sjukt att det kanske är slut snart. Det känns som en jävla film där alltså. Ja, det är fan sant. Det känns som en film där de sitter där och pussas lite. Det var typ såhär några sekunder man bara, men vad är det här för en film? Är det den här American History eller? American History eller vad fan, en skräckfilm eller? Ja, det kan man tänka sig i vissa så här sekvenser kanske man tror att det är en skräckfilm. Nej, men här fan alltså, de är jättefina tillsammans. Åh! Jag kommer börja gråta på riktigt. Nej, sluta, du får inte gråta. Jag känner mig så jävla blödig idag, det är helt sjukt. Jag har varit nära på att börja gråta i typ 3 timmar. Han är så jävla kung alltså. Jag var nära på att börja gråta i 3 timmar. Det var verkligen sitta, han bara nej. Han bara Nico, det är okej att visa känslor. Det är lugnt alltså. Alltså vad jag tycker typ att Agnes skulle typ kunna åka alltså. Och ska jag vara helt ärlig så tror jag att Agnes har en del grejer att ta upp med sin partner där hemma också. Det är en del frågetecken att reda ut. Det har blivit dags för partnerceremoni. Ska man vara helt ärlig så har man väl haft bättre magkänsla inför en partnerceremoni. Nicolas? Tja. Varför skulle du säga att du förtjänar att stanna kvar? Alltså jag tycker väl faktiskt, alltså jag har varit här från dag ett, bidragit med brutalt mycket stämning. Och bara liksom försökt att ha så kul som möjligt och se till så att alla andra har så kul som möjligt. Så egentligen vad jag känner så tycker jag absolut att jag förtjänar att stanna. Skitbra! Alltså skitbra snack verkligen. Han har varit sedan dag ett och det har visserligen Agnes också om det är mellan de två det står. Men det är inte mellan de två det står. Utan det är mellan han och Aisa. För Aisa kommer in och sabbar och då ser vi, okej, vem har varit där längst? Ja, Nico. Vem har varit där kortast och åkt ut en gång och är astråk och inte bidrar med någonting? Aisa. Ja, det är inte svårare än så. Välj Nico. Alltså, Nico borde få en så här bara bricka. Du får skicka ut vem du vill för att du har varit här sedan dag ett. Och kan han skicka ut Aisa? Nej, men alltså helt ärligt. Ja, jättebra snack, Nico. Du har bidragit med så jäkla mycket. Både energi och glädje och... Nej, du är kung alltså. Jag tror inte man kan lita på någon till 100% här inne. Nicky är ju immun. Hon har ju en person till som hon eventuellt skulle kunna gå till. Jag och Emma vill ju få Nicky att ställa sig bakom Pedro. Så att det står mellan Aisa och Sebastian som åker. Ja, det hade varit det bästa. Ställ dig bakom Pedro nu bara, Nicky. Så slipper vi hålla på att tänka mer och så skicka ut Aisa. Alltså kom igen, för helvete. Ja, det var ju kul. Nu vet vi hur utfallet kommer bli. De kommer gå dit bam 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 och så kommer det bli där i slutet. Så kommer det vara Agnes eller Nico. Åh, det här sög. Agnes, du är sist ut. Jajamän. Varsågod och ställ dig bakom den person som du vill bilda par med. Tack. Ja, alltså det här kommer inte bli kul. Nej, jag ser ju på deras blick där de känner på sig att Agge, du är på väg till oss nu. Nej, det här är pyton alltså. Fuck, alltså helt ärligt. Vi får la se här. Vad händer? Emma, det är du, ja. Nej, alltså det är... Fuck alltså. Du har både Nicolas och Agnes bakom dig. Men du kan bara bilda par med en av dem tyvärr. Yes. Så varsågod, gör ditt val. Och den jag väljer att bilda par med är... Emma, snälla välj mig nu. Följ ditt hjärta nu och välj mig. Det är du och jag och inte du och Agnes. Behåller hon Nico framför mig så... Nico och Eddie kommer ju att vara med varandra oavsett vad och då står Emma utan partner. Ja, alltså det är dock sant det du sa där nu. Men det har... Ja, om man tänker så. Men jag, fan, alltså, om hon skulle följa sitt hjärta så skulle hon ju valt Nico. Det är ju liksom kärlek vinner... Kärlek övervinner allt, eller vad är det man säger, men det här är ju ett spel också, så att det är trouble in paradise, så att säga.
Det här beslutet är så jävla jobbigt att säga. Det här, nej, usch, jag vill fan inte göra det här valet överhuvudtaget. Kom igen Emma, gör som du har lovat och välj Agnes. Alltså Aysa, för fan, håll käften bara. Ingen orkar höra på det. Jag får ju ont i öronen. Det blir som två vaxproppar här direkt när du börjar prata. Snälla, snälla Emma, välj Nico. Agnes. Alltså världens sämsta docusåpa i hela världshistorien. Ja, det här sög ju alltså. Ja, det var kul så länge det var, Nico. Nicolas, yes. Det här betyder tyvärr att du får lämna. Du kan komma och ställa dig här hos mig. Klart att det gör ju ont i hjärtat att bli bortvald av en tjej som jag känner för och som jag har utvecklat lite känslor för. Samtidigt så ville hon välja Agnes och då får det bli så. Om det verkligen gynnar dig så mycket i spelet att du väljer Agnes, så kör på det. Så. Jag håller med dig Nico också. Det är så här, tycker du att det gynnar dig mer i spelet, vilket det gör egentligen. Men väljer du spelet för liksom en trygg och härlig partner, så ja. Och det är väl det egentligen man ska göra rent så. Men det är så jävla ont att se Nico, för att alltså han har verkligen öppnat upp en och var beredd att ge lite kärlek. Och nu, alltså hans hjärta har ju aldrig varit så här stängt någonsin. Det var på väg så bara, nu kör vi Emma liksom. Och sen nu, bara, 40 murar framför det nu. Jag fattar dig Nico, och jag tycker jäkligt synd att jag lider med dig. Emma, du stod inför ett tufft beslut och ja, man får tycka vad du vill. Man får tycka vad man vill om ditt beslut. Och jag vet inte vad jag skulle gjort i din sits alltså. Det är ett skitsvårt beslut. Är du besviken på något sätt? Nej. Jag är inte besviken. Jag åkte ut precis så som jag ville åka ut. Bakom en person som jag bryr mig om, bredvid en person som jag bryr mig om. Och jag kunde inte velat ha det bättre. Enda jag vill säga just nu är väl egentligen till min älskade bror Eddie, som jag verkligen känner är en vän för livet. Kör nu hårt som fan och ta hem den här jävla skiten. Ja, jävla bra sagt alltså. Uff, det var ändå lite känslosamt här. Helt, jävla djupt. Precis så han ville åka ut. Bredvid en person som han verkligen gillar och bakom en person som han verkligen gillar. Och önskar sina lyckohälsningar till Eddie. Alltså det är, Nico, jävla underbar lirare alltså. Du kommer garanterat få en chans i ett program längre fram. Det kan jag lova dig, eller jag kan inte lova dig det, men jag kan nästan garantera att de kommer höra av sig till dig. För du är en riktigt härlig gubbe och en grym karaktär. Så ja, tack för din tid här och fan vad synd att du ska lämna, men ja. Vi har i alla fall Eddie kvar som sagt. Han har gjort ett extremt stort avtryck i gruppen och han bidrar med så himla mycket god energi och härlig stämning. Och han har ju en liten speciell plats i mitt lilla hjärta. Men ja, jag försöker tänka att det inte är långt kvar och vi kommer se snart igen. Alltså, ska jag vara helt ärlig så vet jag inte riktigt om du har hans plats i sitt hjärta. Nej, om du är bra svenska, Albin. Om du har en plats i hans hjärta nu längre. Jag tror han blev otroligt sårad av det där. Men jag vet inte. Det kan bara vara jag som tänker så. Men man kan ju hålla tummarna för det i alla fall. Jag vet inte, det är blandade känslor. Alltså med min tid i huset, jag har haft så fucking kul alltså. Det jag kommer sakna mest, det är nog typ poolen kanske. Jag har fan badat varenda dag sedan jag kom hit. Fan, vad är alla så här videos på när han har badat? Videos på när han har badat? Det lät ju jättekonstigt. Nej, men det var ju det vi tog upp i typ början av Paradise. Att så här, varför är det ingen som badar? Och fasen vad kul att höra Nico att du verkligen har utnyttjat poolen. För det är det jag har sagt också. Hade jag varit där, jag hade varit som en jävla delfin. Dag ut och dag in. Alla hade undrat bara, vad fan är Albin någonstans? Nej, jag ligger där och sprattar som en jävla krabba och bara brrr i vattnet. Ja just det, för så låter ni krabba. Brrr. Nej men alltså det är, bada är det bästa jag vet. Det är ju underbart. Härligt att höra Nico att du har använt poolen. För det är fan ingen annan som har gjort det, känns det som. Sen kommer jag såklart sakna Eddie, Agnes, Emma, alltså Jonte. Jag kommer sakna alltså alla människor här inne. Ja, jag kommer sakna allihopa. Men ja. Och snygg smiley och ett hjärta du gjorde där på spegeln. Det var lite gulligt. Så att du kanske har en plats kvar i hans hjärta, Emma. Vem vet? Det är kul att ha det här, Nico, i alla fall. Det är så jätteskönt den här partyceremonin över. Jag tycker det är skittråkigt att Nicolas får lämna. Men samtidigt så är han en stark spelare här inne. Han hade eventuellt vunnit i en final. Så det är klart att det är bra spelmässigt. Ja, och det är ju det som är så jävla synd. För att han hade varit en sån riktig värdig vinnare. Och det är det hon säger. Alltså jag fattar att man vill få ut starka spelare. Men det är så jävla synd bara när det är Nicolas.
Fan, skicka ut Isa och Peddy och company liksom. Inte Nikolas. Jag känner distansen mellan dig och mig har tagit extremt hårt på mig. Alltså det har blivit ganska tydligt liksom att det är Pedro och gänget som du vill spela med. Och jag känner som att det liksom hände över en natt och jag fattade ingenting. Jag har känt mig ganska dum, känt mig exkluderad och jag känner mig lite lurad faktiskt. För jag har inte fattat någonting. Welcome to paradise. Som vi sa till dig innan, Agnes. Du kan inte lita på Matilda. Och nu har du fått svar på tal. Försök inte börja bonda med henne igen. Om du inte har något lömst i kikan. För då får du jättegärna bonda med henne och skicka hem henne. Men om du försöker så här para ihop det med henne och spela med henne. Rekommenderar inte det. Jag har varit väldigt, väldigt besviken på Matilda. Vilket jag egentligen fortfarande är. Men någonstans är det ett spel. Nu har jag inte längre både Eddie och Nico i ryggen. Utan nu är det jag och Emma som kommer få kämpa för vår överlevnad här inne. Och det är jävligt viktigt att jag har Matilda på min sida. Så att jag får svälja min stolthet och gå och lösa saker helt enkelt. Okej, okay, fair. Det är snyggt. Så länge du gör någon liten lömsk plan och skickar ut henne sen. Och Aisha framförallt. Då förstår jag din plan. På mitt sida i alla fall så är det alltså no hard feelings överhuvudtaget. Jag vill bara tillbaka med Matilda. Försoningen mellan mig och Matilda skulle inte jag säga är skitgenuin. Alltså jag tycker att hon har betett sig ganska dåligt. Jag vill bara ha tillbaka min Matilda. Så sitter hon så här och säger i synken så här att ja, försoningen var ju inte jättegenuin. Alltså det här, det är så ful spel. Så det är helt sinnessjukt. Men jag fattar det, Agnes. Och du är en smart spelare. Du är en av de starkare skulle jag säga. Men det är... Ja, helvete. Frågan är om att... Jag tror typ Matilda så här gick på hela det här också. Jag gillar din plan, Agnes. Nu jäklar, nu kör vi. Matilda kan inte lita på mig. Spelet framöver med Matilda och Nicky från mitt håll är rätt så kört. Jag har ingen lust att spela med dem överhuvudtaget. Sen så behöver inte de veta det, tänker jag. Men den enda jag litar på är Emma. Helt ärligt, jag får köra solo race med Emma ett tag. Helt rätt alltså. Kryss över Nicky, kryss över Matilda. Alltså kör all in med Emma nu. Och så får Eddie komma in på ett jävla hörn. Han har ju trasslat in sig som fan. Han är liksom med Pedro, Linnea och Sebelon. Man bara, bro, hur fan hamnar du där? Men ja, vi kör det här. Det är spännande som sagt. Nu ser vi vad som händer. Jag känner faktiskt att jag litar på Agnes till 100%. Vi har verkligen funnit varandra nu när Matilda liksom har glidit ifrån oss. Så att, ja, vi klickar verkligen. Vi är ett par. Nu är jag så jävla taggad och redo på en ny vecka och nya möjligheter. Kör över alla här inne. Okej, okay. Alltså Andreas skarv i all ära, hans men Emma skarv, det är ju ondskefullt alltså, och samtidigt typ lite så här weird, men det är, men som sagt, hennes skarv är helt underbart. Och vi hoppas nu ser vi ny vecka, nya möjligheter och allt sånt där. Vi får se vad som händer, men snälla, vi håller tummarna bara. Agnes, Emma, Eddie eller Jonte. Någon av de tre. Snälla, ta hem det. Vi håller tummarna för dem. Och tack så jättemycket för att ni kollade på videon. Glöm inte att prenumerera. Det har varit jävligt schysst. Så syns vi i nästa video. Ha det gött. Tja.